pratar om högkänslighet. Det är egentligen en direkt översättning från engelska. Men det handlar om människor som är mer känsliga än många andra. Och många har problem med det innan de förstår att det här är faktiskt inget fel på mig. Utan det är min personlighetstyp som ser ut så. Och nu har Sara berättat hur var att växa upp och vara en högkänslig person. Och nu sitter du här, Anders, som är psykiater. Hur skulle du, när du har lyssnat till Sara, vad skulle du säga? Många söker ju, tror jag, hjälp för att man känner att det är något som är fel på mig. Ja, exakt. Alltså, jag tycker din berättelse är ganska typisk. Det här är, vissa människor har en ökad känslighet för intryck. Det är som om hjärnans volymknapp för intryck är uppskruvad. Och det handlar om allt från ljud och ljus till beröring, till socialt samspel eller känslor i rummet eller vad det nu var. Att man reagerar mer eller mindre starkt på det. Tar in väldigt mycket intryck. Precis, och det, då kallar man det för highly sensitive person eller HSP. Och det är ingen psykiatrisk diagnos, utan det är just ett personlighetsdrag som vi har mer eller mindre av. Då. Och du sa här, vilket Sara blev väldigt glad för, att det här är en viktig personlighetstyp i en flock ursprungligen. Precis. När vi var mer, levde i primitivare samhällen. Precis, jag tror att vi glömmer det. Vi människor har levt i grupper om 50 till 150 individer under nästan hela vår utveckling. Och då har det varit väldigt viktigt att ha alla olika egenskaper representerade i flocken. Så det behövs de som har de här dragen, som är försiktiga, socialt begåvade personer som är inkännande, kan känna av stämningar, är oerhört viktiga för flockdjur. Likadant som det är viktigt av folk som kanske inte har så mycket av de här dragen. Så alla behövs. Biologiskt så är det solklart att vi ska vara olika. Och det här är en dimension i vilken, så att säga, vi skiljer oss. Och det här kanske var de som kunde vädra fara tidigt och så vidare i den här flocken. Och inte tog risker, liksom. Vi agerade överlagt. Vilket, och så har vi pratat om de där viktiga risktagarna också. Som också behövs, precis. Om vi tittar på utmärkande drag då, som är, det är ju det vi pratade om. Ja, en ökad känslighet för intryck, och det kan vara allt från ljud och ljus, som sagt, till stämningar i rummet, till hur kläder känns och så. Och det, om man har den här ökade volymknappen för intryck är uppskruvad, då kommer man bli uttröttad lättare. Hjärnan blir belastad. Är det vanligare, ser du, att det blir utmattningssyndrom av människor som har den här personlighetstypen? Ja, jag skulle säga det. Mig vetligen har inte forskning gjorts på det, men det är övertygad om att så är fallet. Och det är också så att olika typer av ångestsyndrom kan de här personerna lida av. Inte ganska ofta generaliserad ångest då. Känslosvängningar, ja, också så där man undrar varför är jag sån här när inte andra är det. Det är ju ofta den här utanförskapskänslan som man får höra väldigt ofta. Ja, exakt. Och alla mår dåligt eller tar till sig när chefen säger åt något, men vissa tar till sig så mycket så att deras dag eller vecka är förstörd. Liksom. Att man svänger så mycket, men också svänger uppåt så mycket. Att glädjeämnen blir mycket, mycket starkare. Sara nickar instämmande. Du känner igen det här. Ja. Du ska få kommentera sen, Sara. Men om vi tittar då på det man kan göra, för att det är, ja, nackdelarna kanske vi ska ta lite snabbt här. För det kan ju gå långt också om man inte lär sig vem man är. Ja, exakt. Exakt. Och liksom, om man bara utgår från att jag kan ta emot lika mycket information som andra och jag behöver inte samma återhämtning. Så i värsta fall så kan ju det resultera i depressioner då. Och det viktiga är då, vad jag förstår, blir lätt uttröttad. Det kan man ju förstå när det är så mycket känslor på gång samtidigt. Att man lär sig återhämtning. Exakt. Att man har ett ökat behov av återhämtning. Kliva åt sidan och acceptera det verkligen. Och acceptera det. Och det är inte så lätt i ett arbetsliv där allting sker i sån enormt tempo. Verkligen. Vi har plockat bort människor och de som är kvar ska göra de jobben. Ibland får man till och med byta jobb för att må bra, tyvärr. Fördelar då? För det finns det ju verkligen. Vi pratar om den här individen i flocken som är ju väldigt viktig då. Och ett rikt inre liv är ju liksom att man svänger mer känslomässigt. Man kanske uppskattar musik, film, konstnärligt uttryck mer starkare. Liksom. Och en annan är att de här personerna ofta är väldigt empatiska. De har förmåga att känna in, vilket också kan vara en tudelat mynt. För är man för empatisk, precis som du beskrev, så kan man liksom känna ett tryck på sig själv. Att man är alltid den som ska se till att alla mår bra. Och det naturligtvis kan vara jobbigt också. Och intuition som är det där konstiga, att man bara känner någonting som man inte riktigt kan förklara alltid. Ja, exakt. Och sen social begåvning, att man liksom har lätt att känna in andra, förstår vad andra tänker och upplever och därför är liksom någon som... Ja, och det här är ju väldigt positiva saker, men det kan lika gärna svänga och bli det negativa. För det kan bli för mycket av allt det här positiva också. Ja. Jag vet att du har haft med en lista hur man, vad man ska göra. Återhämtning är ju...
jätteviktigt. Jag jobbar också som krishanterare och då pratar man om psychological body armor. Mm. Så jag inspireras av det när jag gjorde det här. Jag brukar tänka så här, man ska först och främst lära sig själv, känna sig själv, för att alla är olika. Mm. Skriva ner vad jag brukar behöva för att må bra, kombinera det med generella råd. Och mat, sömn, motion, beröring, ljus, etc. Mm. Och sen regelbundet, om man inte mår bra, då kollar man igenom den här listan. Mm. För, och tro 17, det är nästan alltid så där att det är någonting man missar. Mm. Man tar för givet, man får må göra så här och sen så börjar man kolla så är det så här, det är inte alls konstigt. Jag har sovit för lite, tränat för lite, jag har inte ätit. Och det är de där bassakerna när man tittar på barn alltid. Jag brukar säga, om man inte har testat de grejerna ska man inte gå till doktorn. Nej. Börja först med det. Och prioritera, pratade du om vänner och arbete, där måste man också prioritera. Jag skulle säga att det viktiga där är att välja vänner som du mår bra med. Mm. Som du får bra intryck med. Mm. Människor som får dig att känna dig bra. Och arbete, ett arbete där du mår bra. Mm. Som högkänslig fungerar det inte att jobba bara för att få in pengarna under en längre tid. Det går inte. Mm. Det är intressant här, Sara sa att hon var glad att du såg det som någon positivt, att det finns en personlighetstyp som har varit behövd i flocken. Mm. Att vi behöver alla de här typerna. Men din upplevelse är ju inte så att du går till psykiater, att du får något, egentligen någon intresse för det här. Jag blev jätteglad för att du speciellt har stor hög kunskap om det och märker och förstår meningen med det. För precis som vi hela tiden säger, det är ingen diagnos. Men det är ett jättebra redskap för oss att lära känna oss bättre. Och det är därför den här kunskapen är så bra. Men om någon kommer då med hög ångestnivå, det har gått så långt, kanske depression, kan du kartlägga lite grann att det kanske är en personlighetstyp som behöver förstå det? Att man har den här högkänsligheten? Så kan det vara, absolut. Och det man, folk söker ofta för ångest eller depressioner. Mm. Det är det vanligaste om man har de här dragen. Och då får man försöka förklara att det här kanske är så. Att du behöver mer återhämtning och så vidare. Liksom. Mm. Och jag tycker förvånansvärt många, de ser ett värde i att få veta att de här dragen har vi behövt. Mm. Det här är liksom inte en sjukdom. Det är inte fel på mig. Absolut inte. Precis. Det är vårt, att höra. Exakt. Och vårt samhälle har sett ut på ett visst sätt under 99,9%. Och så gör vi de här enorma omläggningarna i det. Så hjärnan befinner sig verkligen i en främmande värld i vår nuvarande tid. Och många av de drag som vi tidigare har varit väldigt gynnsamma och som fortfarande är det, de premieras inte och de ser man som sjukliga då på ett annat sätt. Så tänker jag med barn också, man ska in direkt i en dagisgrupp som är ganska stor och stökig. Mm, och exakt. De där som drar sig undan kan också föräldrar, tror jag, känna sig oroliga för. Mm. Varför vill inte du vara med de andra? Vad är det för fel på mitt barn? Och så vidare. Att det är dålig kunskap om att barn också från början är olika. Och många med de här dragen ska jag säga som barn är introverta och det är viktigt att se dem då, liksom, så att de inte blir osynliga för omgivningen. Och sen så att de kanske behöver gå undan till ett lugnt rum där det inte är så stark belysning eller något, inte så bullrigt och ha en extra tid till återhämtning. Liksom. Mm. Det är ju viktigt. Jag är tacksam att ha barnen på en förskola där de är duktiga på att dela upp barnen i små grupper. Mm. Det gör ju stor skillnad. Mm. Man får vara mer en individ i en liten grupp. Ja, och sen blir det mindre intryck, mindre bullrigt. Mm, mm. Och man ser stor skillnad på hur barnen blir då. Det är ju ibland förväxling också här. Barn som kan vara väldigt bråkiga, då blir det lätt att börja prata om diagnoser som ADHD. Ja. Visst kan det vara det, men ibland kan det också vara ett överstimulerat barn som behöver lugn och ro. Alltså, kom ihåg att det här är medfödda drag, så det är inte så att man blir inte högkänslig person, utan man det är något är man föds med. Från början. Man är som från början. Ja, och det här är ju så viktigt att lära känna själv också, så man inte tror att det är något fel på mig. Precis. Bra, vi hoppas att alla ni där ute som känner igen i det här, för man kan ju vara någonstans på den här skalan, att det är helt normalt, vi behöver alla typer. Men man måste lära känna sig själv och ta hand om det här.